sometimes I can get a little, lonely. Du kan prata med oss om precis vad som helst. Det räcker ju inte. Wilhelm? Det enda du har brytt dig om, det är hur jag ser ut och hur jag ska vara som kronprins. Jag har inte bett om det här. Hur vår familj ser ut, det är det som har spelat någon roll. När jag sen då inte vill ljuga om videon om Simon, om vem jag är, då bryter du ihop. Då går du sönder, då kan du inte fungera. Då lämnar du mig helt jävla ensam. Hur menar du, det känns ensamt? Jag vill inte vara fucking kronprins! Jag talar ut fan, jag vill till er, ni är mina fucking föräldrar! Ni ska finnas där för mig!